och en kollega åkte efter jobbet för att beställa mat. Vi åkte till McDonald's, beställde varsitt Whopper Meal, en Fanta till honom, en vatten till mig. Vi parkerade på Hisingen, varpå jag var på väg att ta upp min Whopper för att ta första tuggan. Jag tittar på honom och ser att någonting inte stämmer. Men jag tar min tugga. Då kommer larmet. Jag känner giftet i munnen. Det blir ett totalt blodbad på plats. Jag får hoppa ut ur bilen, hoppa över fronten. Jag skriker på honom. Lägg av, lägg av, lägg av. Jag kastar allt bevismaterial rakt på honom. Det träffar igenom. Han skriker, tittar med glödande ögon på mig. Hela bilen försvinner. Jag får springa ifrån platsen. Det rinner blod. Och det är hundar som skäller. Det är folk överallt. 100 pers kommer springandes mot mig. För att ta mig. De tror att jag har gjort någonting. Så är det vad jag menar. De tror att det är jag som är boven i det hela. Jag är ingen bov. Tycker du jag ser ut som en bov? Nej. Jag är ingen bov. Den här kollegan ska jag ta ett allvarligt snack med. Det kan jag lova dig. Det kan jag lova dig. Inget mera problem med honom. Inget mera mat med honom. Du kan inte bete dig hur som helst, pappa. Det förstår du väl. Det finns normerna reglerna är där för att uppfyllas, för att följas. Man måste följa reglerna, så är samhället uppbyggt. Det går inte att avvika hur som helst med det. Det gäller att hamna på högst upp på pyramiden. Högst upp ska du vara. Inte längst ner med de som kravlar ner i skiten längst ner. Du ska vara högst upp. Och då måste man följa reglerna. Man kan inte avvika, man måste hålla sig i den raka vägen, rakt fram ska det vara. Så ska det vara för dig. Absolut. Så är det. De som inte kämpar, de kommer ingen vart. Man måste räkna ut sina steg. Om du har ett mål så måste du liksom, du måste planera det, skriva ner det. Och sen, först tanken. Sen var det. Ja, sen så att följa oss med normerna också. Det är inte bara att ha ett mål. Precis, rakt fram, en rak linje och inte titta bakåt. Absolut. Titta bakåt. Så säger de alla, visa männen. Allihopa säger samma sak. Och inget avvikande beteende heller alltså. För det, i längden funkar det inte, det förstår du väl. Det funkar inte. Nej, det funkar verkligen inte. Det går liksom inte om man har... Jag har ju en kompis som alltid undviker allting jag säger till honom. Men där har vi det. Du kanske hamnar i fel sällskap helt enkelt. Du ska välja ut dina vänner. De ska vara vinnare och inte förlorare. Så är det. Man kan inte lyssna på andra. Du måste liksom göra dina val. Absolut. Du kan inte bara sitta på en plats
Det händer liksom ingenting om du inte rör dig. Och du ska använda huvudet först och främst. Hjärnan där inne, det ska du använda först och främst. Hjärnan. Det ska inte vara hjärtat eller pungen eller någonting annat som bestämmer hur du ska bete dig. Framförallt ska man använda kroppen. För om du inte använder kroppen, vad ska du då göra? Ursäkta mig, du har möjligen inte en tändare att välja. Vad är det? Tack så mycket, min man. Ja. Tack så mycket, ha en god dag. Tack. Jag och min mamma, vi åkte från flygplatsen 5:30 på morgonen, kom fram till Sverige mitt på dagen. Det hade blivit förseningar. Det var ganska kallt i Sverige. Vi blev väl mottagna. Det kom in 5 personer ifrån alla håll. Sköt min pappa i huvudet. Jag stod på bordet, de tryckte ner mig. Jag fick hans blod på mig. Han stod kvar och skrek. Han hade inte förstått att han blev skjuten. Så de skrek liksom, gå ut. De skrek osammanhängande. Min syster låg ute där och mina 2 andra syskon. Vad gjorde din syster? Jag är näst äldst. Aha. Min mamma var och sov i vardagsrummet. De gick in där och så våldtog de henne. Så de ville att min pappa skulle titta. De drog han när han hade fått skottet i huvudet. Så då var han medvetslös. Som ett straff då på något sätt? Som ett straff. Så han fick titta när de våldtog och jag också. Och sen sköt de honom igen och då... Var det slut? Då var det slut. Sen drog de ut mig och mamma och till de andra syskonen och de sköt mina 2 andra syskon. Min syster fick springa. Och jag och mamma tog dem iväg, körde ut och lämnade mitt på en soptipp. Hur har det här påverkat dig efter det då? Jag har inte påverkat mig någonting. Ingenting? Nej, det har inte påverkat mig någonting. Jag tog inte in det. Nej, men det har kommit sen. Nej, det har inte kommit sen. Nej. Tro mig. Det har inte kommit än. Kanske då, till och med. Det vet jag inte. Nej, det vet man väl först kanske om när det händer. Men vilken upplevelse.
Läser du tidningen varje dag? Inte varje dag. Jag bläddrar. Jag läser det, mycket om du bläddrar så hinner du inte läsa någonting. Man kan läsa tidningen alltså med intelligens eller med icke-intelligens. Först ska du skanna av rubrikerna. Vad är det som är viktigt? Du ska kunna plocka godbitarna. Och sen ser du om det funkar för dig. För det finns en hierarki av vad som är viktigt i tidningen. Det är inte bara, allting är inte lika viktigt. Man ska kunna skanna av och bestämma sig. Det här är viktigt. Det här ska jag ta till. Precis så är det. Du är smart. Ja, du är riktigt smart. Man har lärt sig lite grann genom åren. Man försöker sitt bästa. Men nu är det måste Lyssna nu! Alla måste göra sitt bästa. För så är det. Mm.
Ja. Ja, men givetvis kan du gå omkring och hoppa i ett ben på gatan. Ja, med ett ben så kommer man inte så långt. Där kan jag tyvärr inte hålla med dig. Ja, men du kan utmärka dig med ett ben, men det är inte normalt. Alltså. Det är inte normalt. Man ska inte välja hjärnan. Man ska kunna urskilja vad som är klokt och inte klokt. Alltså. Givetvis att ha ett mål. Du måste ha ett mål. Det är lustigt, för jag vet ju vad som är lustigt. Att jag har inte pratat så här med någon förut. Så här djupt, du vet. Det är bra. Det är bra om dig att du gör det.